Hej och välkommen till den här videon. Detta är del 2 av min rumserie. Jag gjorde en video när jag satte in alla möbler i mitt rum. Om du har missat den så är det bara att klicka på i:et eller klicka på länken i beskrivningen. Jag spelar in en hel del klipp från i typ oktober-november när jag satte in massa dekorationer i mitt rum. Tyvärr så har jag förlorat alla de klippen. Jag har raderat dem, råkat radera dem och nu finns de inte så jag kan tyvärr inte visa det. Men jag visar er annat i den här videon. Bland annat ska jag fixa väggen här som jag inte gjort innan. Jag ska även fixa en till tavla som ska vara precis framför mig. Och lite annat. Jag hoppas verkligen att ni kommer att tycka om denna videon. Innan vi börjar med videon får ni inte glömma att klicka på tummen upp om ni är exalterade på den här videon. Prenumerera så att du får mina videos i ditt prenumerera-flöde och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a heart to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. Make you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now it's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see, 'cause the pain is in my eyes. Som ni har sett nu så har jag tagit undan nu allt mitt julpynt och tagit upp det jag brukar ha i rummet och bytt från mitt jullakan till mina vanliga lakan. Idag är det lördag den 6 februari och klockan är 13:11. Vi ska idag dra till IKEA och köpa lite grejer. Vi är på IKEA nu och jag såg här massa olika dynor till stolar. Det är nämligen så att till min stol, trästol som jag har till mitt skrivbord, så har jag en sån här från IKEA. Men den är väldigt, väldigt hård och väldigt liten. Jag funderar på om jag ska ta en sån här. För att... Alltså jag tycker det är väldigt obekvämt med den, men ja, när jag såg det närmare så tycker jag inte den var snygg. Något vi letar efter till mitt rum är mattor. Det finns en butik här innan som heter Folkhemmet, som är precis innan IKEA. Så när man gick in och åkte upp förut trappen så var den butiken där. Och vi kollade där innan och jag hittade en matta som jag gillade. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie to you. If I'm honest,
precis klippt klart alla bilder. Jag har tagit ner som ni har sett från väggen och jag har även klippt de bilderna. Så nu är jag klar och kan bara sätta upp bilderna. Klockan är just nu 7:15, så den är inte så mycket, men jag känner även ändå att jag inte orkar sätta upp bilderna, för det kommer ta en jättelång tid och jag vill verkligen tänka ut hur jag ska sätta dem, och det kommer inte jag göra nu för jag är väldigt trött. Så jag väntar med det tills veckan, så vi ses senare i veckan. Nu är detta dagen efter och jag tänkte fortsätta med fotobilderna. Jag har tänkt att jag ska lägga ut alla bilder på ett golv innan, så jag får se hur det ser ut innan jag sätter upp det på väggen, så jag vet att allting blir som jag vill ha det. With you, I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. Som kan automatiskt passa perfekt till, så det blir liksom som en vad heter den nu? Är det rektangel? Hey Siri, what's an rectangle? In Euclidean plane geometry, a rectangle is a quadrilateral with four right angles. Do you want me to keep reading? No. Hey Google, vad är en rektangel? Enligt Wikipedia, en rektangel är en plan geometrisk figur i form av en fyrhörning där alla fyra hörnens vinklar är räta till rektangels motstående sidor är parallella och har samma längd. Jag sitter här två minuter och funderar på vad heter det? Okej. Rektangel, precis! Det är en rektangel, okej. Som ni nu kan se bakom mig så är jag äntligen klar. Det tog för mig ungefär 2,5 timmar, inte mindre än 2,5 timmar, utan 2,5 timmar eller mer att fixa klart här. Det tog jättelång tid, men jag är väldigt glad och stolt över resultatet. Jag tyckte att det blev väldigt bra. Jag tycker jag var snyggt med de här hålen som är mellan bilderna. De är liksom inte perfekt med varandra och kan inte göra en perfekt rektangel tillsammans. Men jag tycker inte det gör någonting, för det var det jag letade efter, att ha lite så här lite hål med bilder och så här. Jag tyckte det blev väldigt, väldigt fint och jag är väldigt, väldigt nöjd med resultatet. Så nu är jag äntligen klar med min fotovägg, så nu kan vi gå vidare med nästa projekt i min room transformation. Nu är detta mig från redigeringen. Jag har bara någonting jag vill säga innan vi avslutar denna video. I början på denna videon så säger jag att jag ska sätta upp en till tavla. Det kommer tyvärr inte att ske i denna videon då jag inte har fått själva bilden än. Jag har köpt en ram, men bilden har jag inte fått än. Jag nämner även att vi ska fixa en matta till mitt rum. Men det kommer heller tyvärr inte att ske, för just nu så vet vi inte riktigt hur vi ska göra med det.
tanken med mitt rum från början var att jag ville ha en heltäckningsmatta. För det var det vi hade, jag hade i mitt rum i den gamla lägenheten. Och då ville jag verkligen fortfarande ha det, för jag tyckte det var jättemysigt. Och jag har alltid velat ha en heltäckningsmatta och det var jättemysigt i det rummet. Men nu med det här rummet så har vi inte fixat någon heltäckningsmatta, så vi vet inte riktigt hur vi ska göra med det. Ska vi fixa en heltäckningsmatta så tar det väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Och jag vill inte att jag ska ladda upp den här videon någon gång i sommar när jag har spelat in detta i början på året. Det passar inte. Så det kommer inte heller med. Jag ska även fixa något tråkigt med en rullgardin till mitt fönster här. Det kommer jag inte heller visa, för jag mätte, men jag mätte inte tillräckligt. Det är ett fönster som öppnar inåt och det är också en gardinstång här. Pappa sa att det var massa saker vi måste mäta, så jag kommer inte ta med något av det. Men jag tänker att jag ska göra en room tour och då kommer jag i alla fall ta med tavlan och förmodligen rullgardinen. Mattan kommer som sagt ta väldigt lång tid, för om man ska göra en heltäckningsmatta så kommer, behöver man fixa några som ska komma hit och ska skära den, och vi måste kapa av dörren. Alltså det är mycket. Så en room tour kommer, och då kommer ni få se tavlan och rullgardinen i alla fall. Jag kommer uppdatera er senare i året, på året, när jag har fixat matta. Så ni kommer också få se det, men det kommer vara i en helt annan video. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring. Att du tyckte om denna videon. Jag har haft väldigt roligt med att redigera denna videon med effekter och musik och allt annat. Så jag hoppas att du tyckte om den, som sagt. Och då får du inte glömma att tumma upp videon så att jag vet att du tyckte om den. Kommentera, det brukar jag inte säga, men kommentera, det hade varit jättekul. Och prenumerera och klicka på klockan. Där var det, så att du inte missar mina videos. Nu rullar vi outro. Det där var så töntigt, men rulla outro.